Han dog stående och hans fiender var för rädda för hans lik för att närma sig det. Han hette Benkei, en krigarmunk så massiv och stark att legenderna säger att han samlade vapen från besegrade svärdskämpar i hundratal. Han tjänade en enda herre, generalen Yoshitsune, med en lojalitet som blev legendarisk. När den herren blev förrådd och omringad gjorde Benkei sin sista strid ensam på en bro och höll tillbaka en armé så att hans herre kunde dö med heder. Våg efter våg kom mot honom. Han fällde alla som satte foten på bron tills angriparna vägrade komma nära, så sköt han och pilar istället. Benkei träffades gång på gång men förblev på fötterna med vapnet höjt vaktande bron. Armén väntade, inget rörde sig. När en soldat till slut vågade närma sig upptäckte de sanningen. Benkei hade varit död en stund, fortfarande stående i sin rustning.